sig, då är det så att säga en ytterligare upptrappning av våld. Så att man får använda våld för att skydda sig, men inte på det här sättet. Om du blir angripen av någon och du behöver använda våld för att till exempel hålla den här personen kvar eller för att alltså skydda någon annan och så är det okej. Men att slå tillbaka bara för att man vill hämnas eller för att man är arg eller något sånt, det accepterar inte lagen. Så att i de allra, allra flesta fall, nej, det får man inte göra. Väldigt korta att göra. Och inte minst just mot polisen, för att då förlorar man alltid. Jag kan komplettera där. Det som kallas för nödvärn, det är att